En man blickar ut över sin stad. Det är en eftermiddag i slutet av januari. Rakethylsor och avbarrade julgranar ligger ännu kvar i rännstenarna. De sista solstrålarna kastar sig från söders höjder, stryker förbi Skeppsholmen, drar andan vid en vilande Vaxholmsångare och borrar sig sen upp mot backarna på Östermalm. I detsamma möter vi mannen igen. Han är enkelt men fint klädd, ehuru barhuvad. Han är konstkritiker på den stora morgontidningen. Stans gallerier har öppnat för säsongen och nu är han på väg till Konstakademin. Tommy Östmar heter konstnären som ställer ut. Allt är inte bra. Modellstudierna till exempel. Det står en unken stank av målarskola kring dessa alster, skriver redaktör Eriksson i sin tidning. Ja, det står jag nog för. Även om man nu bortser från att denna genre är rätt genomtröskad och lite trist och lite skolmässigt, akademisk och så vidare. Om man bortser från det och tittar på vad han har gjort, så tycker jag att just de här målningarna är rätt trista. Den här till exempel, som är någon slags blandning av en modellmålning och något slags, ja, är man snäll kan man kanske kalla det för någon slags abstrakt kalligrafi, men det närmar sig väldigt starkt klotter. Ett slags desperat klottrande som jag har lite svårt att förstå meningen eller poängen med överhuvudtaget. Sen tycker jag att den här också känns fadd i färgen. Den är ganska tråkig och jag blir faktiskt ganska illa berörd alltså av den här målningen. Det är ju inte insmickrande. Nej, det kräver jag inte heller, självklart inte att det ska vara insmickrande, men alltså jag menar det är ett väldigt, titta på den här armen där. Det är väldigt mycket krafsande på ytan, ett väldigt löst krafsande på ytan utan egentligen gestaltningsvilja. Utan ganska slappt helt enkelt. Väldigt slappt målat. Och vill han ha det så, det är hans sak. Men min uppgift som kritiker är att bedöma det han har gjort. Han är fri att göra precis vad fan han vill. Självklart. En kritiker ska inte ställa upp några staket. Men uppgiften är ändå att bedöma det som visas. Och framförallt då visas offentligt. Medan här lever ju färgen sitt eget liv. Här finns det någon slags, det finns en hastighet, det finns en vitalitet i färgen, det finns en spänning mellan ett hett sjok av rött som dramatiskt ställs upp mot den svarta och sen då detta iskalla blå och blåvioletta som jag menar, det finns en rytm i detta. Det finns en frihet i sättet att måla som gör att man glömmer bort vad det handlar om. Det handlar ju om någonting väldigt banalt. Alltså det här är väl någon sån här kastrull av något slag som han ju är, som är en slags ikoner när det gäller Tommy Östmar. Och någon kruka eller vad det är, och någon tygsjok. Men det spelar ju ingen roll. Den här målningen, om man bedömer det som måleri, och se bort här också ifrån, vad är det? Det är stillebenmåleri, vilket ju också är som genre en ganska genomtröskad historia. Men om vi bortser ifrån det och tittar på det som måleri, som vi gjorde med modellmålningarna, så tycker jag att detta är bra måleri. Det är intressant, det är spännande, det är rytmiskt, det finns ett visuellt liv i detta som jag kan uppskatta. En sak som Tommy Östmar tror jag aldrig har varit som konstnär är att vara rädd. Hågsen, han är ju en ganska burdus person. Men han gör en kritiker som Lars Eriksson en smula schizofren. Schizofren vet jag, men... Ja, men det är så till vidare att du faktiskt går hit och skriver en dålig utställning fast jävligt bra. En bra utställning men med många dåliga inslag. Aha. Men du är rätt en stor beundrare av hans teckningar. Här kan man också naturligtvis göra reservationen. Varför visar man kroki? Kroki är ju ett slags övningar som man ägnar sig åt. Men han har nått ett sån, vad ska man säga, ett stadium där han... jag tror jag i min recension jämförde dem med jazzimprovisationer. Ja, det gjorde det. Alltså, det är ett mycket snabbt tillvägagångssätt. Och här finns den här
Oljefärgen är ju ett mycket trögare medium. Det här är kulspetspenna. Det är kulspetspenna och sen har han lagt in små blyertskorrigeringar i efterhand. Som jag inte gillar särskilt mycket. Men de här har en frihet och en rytm. Spelet mellan yta och volym. Och just detta, apropå mod, att ta och teckna kroki med kulspetspenna. Det är liksom ett kamikazeprojekt. Självmordsprojekt? Ja, alltså det är inte det lättaste man kan göra. Varför? Är det så? Ja, men det går inte att korrigera. Men om man tecknar med kol så suddar du med ena handen och tecknar med den andra. Svårt verk. Svårt att beskriva i ord, va? Ja, inte helt lättillgängligt kanske. Om man försöker så att säga, ställa sig helt tom och historielös och blank så att säga, som det hette under modernismen att man skulle göra. Då tror jag att det här verket lätt stumnar till. För att få det att öppna sig så krävs en undersökning av det sammanhang, både det sammanhang där skulpturen förekommer, men också det sammanhang som den försöker förhålla sig till. Tycker du här är bra konst eller dålig konst? Jag tycker det är intressant. Jag tycker det är intressant. Därför att, vad är det hon då egentligen gör? Hon sätter i fråga, kan man säga, hela den klassiska skulpturtraditionen. Som ju bygger på en pedestal och sen en gestaltad kropp. Det här är egentligen, som jag ser det, en antiskulptur. Det som vi ser här uppe. Det som det står på, pedestalen ur klassisk synpunkt, är ju bara det stöd som skulpturen egentligen ska behöva för att kunna presenteras på ett bra sätt. Medan här är det, kan man då fråga sig, har hon vänt upp och ner på förhållandet? Är det kanske den här formen som är den mest gestaltade, medan den här är helt formlös? Sen arbetar jag naturligtvis så att jag försöker ta reda på så mycket om verket som jag kan. Alltså all relevant information som sen måste filtreras genom min skalle på något sätt. Går du in och pratar med galleristen själv? Talar med ringer du upp konstnären? Jag är fullständigt hämningslös där. Jag pratar med alla som jag tycker har relevant information. Och då visar det sig att den här formen som jag då kallar, ja, det är någon slags antiskulptur i den meningen att det är en slags utgrävning. Det består egentligen av ett antal konkava just utgrävningar. Och det visar sig då att det här är det som blir kvar av en lerklump som hon har haft i ateljén när hon har ägnat sig åt skulptur i mer traditionell bemärkelse. Så blir den här uppstått så att säga det, under arbetets gång. Plötsligt så har hon alltså vänt på hela processen och låtit detta bli någonting som blir det centrala tillsammans med denna, ja, det är en historisk referens kan man säga att Rodin-kavaletten är. Den pekar bakåt i historien till en av de stora skulptörerna i tidigt 1900-tal. Väldigt mycket av det du säger som du berättar för mig nu, det är sånt du har frågat dig fram till, läst dig till, som du känner till därför att du råkar veta väldigt mycket om konstnären. Tycker inte du att ett verk som det här ska tala för sig själv? Jag tror att den tanken att verk talar för sig själva, det är ur min så att säga, synpunkt en föråldrad uppfattning. Att jag tror dessutom att det aldrig varit så. Det viskar ju det här verket på något sätt. Mm. Det har ju ingen hög röst. Det är ju, man måste lyssna lite. Till det, så att säga. Det är ungefär som att någon tvingar en att lyssna genom att sänka rösten. Ja. Jag tror jag förstått det på samtida konst. Att ju vanligare, ju trivialare,
desto intressantare. Man ska liksom reflektera över det man har intill sig hela dagen. Men samtidigt är det, det är alla fördomar. Det är en amerikansk konstnär, det är ett väldigt undanskymt galleri, svårt att hitta. Det är... Vem som helst kan göra det, liksom. Är det konst? Och ytterligare en fördom. Det här verket får beröm av konstkritiken Lars O. Eriksson. Har jag inte rätt? Ja? Det här gillar du? Jag tycker att det är intressant. Som en utmaning mot våra fördomar om vad konst är eller kan vara. Jag menar, har man uppfattningen att konst ska vara någonting upplyft, någonting andligt, någonting exklusivt, så tvingar ju det här verket mig att reflektera över frågan, men måste det vara så? Ja. Måste det vara så vertikalt? Alltså så att säga, konsten är där uppe och vi på något slags pedestal. Eller kan konst också vara någonting väldigt, som du själv var inne på, väldigt vardagsnära, någonting superbanalt alltså. Men detta jag frågar om du får en känslomässig kick av det här när du ser det, eller om det bara är en intellektuell upplevelse av Nej, det. Men jag tycker mig först kan man ju tro att det här är ett exempel.